Hej, vi ska börja med att titta på den här mannen. Ung, passfoto, äldre, ser lycklig ut. Det är Kazimierz Dąbrowski och jag skulle vilja möta intensiteter med er idag. Hur möter man intensiteter? Och det är det jag ska ägna föreläsningen åt. Kazimierz Dąbrowski är teorier. Det är inte forskning på det viset att det finns massor med forskningsunderlag. Det är en teori. Och jag kommer att leka med hans tankar idag därför att de inspirerar mig. Ni ser att han levde 1902 till 1980 och han var psykolog från Polen. Det är jättemånga som tolkar honom och använder hans teorier. Elina Öron är en av dem. Beardsley har en del, Wikipedia, Sendgiftet. Ni kan hitta jättemycket om honom. Så det är upp till er att leta, men jag skulle gå direkt till källan och läsa honom. Idag blir det min tolkning, men jag kommer till det. Jag vill berätta för er vilka poänger jag vill ha med den här föreläsningen idag, så att ni vet om det redan från början. Och det är fyra som jag kunde hitta att jag upplevde att jag ville leverera. Det är dels att jag vill att ni påverkar er som lyssnar till att förstå att möter vi intensiteter eller overexcitabilities, mycket talanger, med rätt bemötande så kommer de ju naturligtvis att växa mycket bättre. Det är det ena. Den andra är att jag skulle vilja att skola och hem hittar balans för dem. Hjälper dem att hitta balans? För vad är skola och hem till för? Att få barn och ungdomar att hitta sin balans i livet. Det är ju vad alla önskar. Nummer tre. Jag hoppas kunna bjuda på en del av de insikterna hos om ni är pedagoger eller om ni är föräldrar. Eller om ni har något annat yrke som möter barn. Så hoppas jag att ni ska kunna känna att ni får lite idéer av mig idag. Så jag skickar med några verktyg. Hoppas jag. Det är helt upp till er att tycka om det är verktyg eller inte. Det är en national jag själv har samlat på mig under årens lopp. Vi ska gå till den där bilden först. Det här är klassen jag vill att ni ska möta idag. Och det är en jättehärlig klass. Det är 19 barn just här. Men det är de här 19 som jag fokuserar lite extra på idag kan man säga. Men till de här 19, ni vet, idag står vi inte med klasser på 19, det är inte så vanligt. 20-30 barn har vi. Så vi kan ju kasta in Elisabeth den första här också, vi kan kasta in Gustav Vasa. Vi skulle kunna ha Bosse från Mio, som heter Mio sen, är Mio med Mio. Vi skulle kunna ha Pippi Långström. Vi kan stoppa in hur många till det här som helst, lite Billebull med Måns kanske. Vi skulle kunna ha, förstås eftersom ni ser jag har lite figurer från J.K. Rowlings Harry Potter, så skulle vi kunna ha Malfoy och hans Crabbe Goyle där vid sidorna också. Så att, men jag fokuserar inte riktigt på dem idag, utan jag fokuserar på det här gänget. Återkommer inte dem, men det är klassen vi möter idag. Då går vi tillbaka dit. Vem jag är. Jag är legitimerad pedagog. Och det är det jag ägnat mig åt. Det är det jag tycker är jätteintressant. Det är det jag fascinerats av. Och jag är egentligen fascinerats av det långt tidigare än vad jag trodde. För jag tänkte när jag var 15 att jag ska nog bli lärare. Det är jätteviktigt. Jag satsar på det. Det är liv och energi och jag kan påverka. Men jag bestämde mig för att jobba med lite andra yrken innan. För mig var det viktigt. Eftersom jag inte var någon fan av skolan själv. Så kändes det som att jag behövde få se lite annat yrkesliv också. Så det gjorde jag. Jag har 21 år. Erfarenhet från klasser och jag har jobbat med klass hela tiden. Det är en skillnad på det anser jag. Har man jobbat med 4-5 barn så har man jobbat med 4-5 barn. Har man jobbat med ett barn så har man jobbat med ett barn. Har man jobbat med klass så är det en annan grej. Jag har egna erfarenheter förstås från skola och utbildning. Sen är det mina egna barn och deras upplevelser som har påverkat mig jättemycket idag. Vad ska jag säga mer? Jo, jag har precis gett ut en bok. För jag bestämmer för att bli lite olydig så här. Ju äldre jag blir så kanske jag blir olydigare och olydigare, hoppas jag. Jag har gett ut en bok och den går att köpa av min man där ute. Men det kommer bara finnas några ex idag. Så vill ni köpa så köper ni av honom sen. Och vill ni köpa och det inte finns kvar, då skriver man upp sig på en lista hos honom. Han heter Robert och han kommer att stå där utanför efter föreläsningen. Jag finns på utbildningsarsenal@gmail.com om ni vill ta kontakt med mig av någon anledning. Det går jättebra.
Det går också att följa mig på utbildningsarsenal.weebly.com där jag har blogg och lägger ut lite metodik, filmer och sånt. Men det sker när jag hinner, för det är mitt yrke, läraryrket, som är viktigast att gå först. Då ska jag göra så här med er idag. Så, ni såg klassen, vi kommer tillbaka till den snart. Och så ska jag dra den snabba varianten av föreläsningen nu. Så här ser den ut. Vi startar med 5 overexcitabilities. Utifrån den här klassen, så det är intellectual overexcitability, det är imaginational overexcitability, det är sensual overexcitability, emotional overexcitability och så är det psychomotoric overexcitability. Och jag kommer att dra det utifrån vissa av de här personerna alldeles strax. Och ska alldeles strax spela också hur den här klassen kommer att ta sig in i ett klassrum. Och hur du som lärare eller förälder kan förstå hur det, vad det innebär för alla de här barnen. Men, nu kommer snabb varianten. Vi startar alltså med att gå igenom lite kort varje. Vi tar sen lite exempel på figurer som skulle kunna motsvara dem. Vi går in extra på Hermione idag. Utifrån den intensiteten. Vi tar metoder som den här personen kan behöva möta. Sen går vi in på imaginational overexcitability. Och lite kort om det. Så tar vi personer. Sen fördjupar vi oss i Alfons Åberg. Vi tar lite metoder. Vi går in på sensual overexcitability. Lite kort fakta om det. Vi går in på figurerna där som skulle kunna motsvara det. Vi fördjupar oss i Bosse, i Mio med Mio. Vi kör lite metoder som de kan behöva. Vi går in på psychomotoric overexcitability. Vi går in på personligheterna, kort. Vi fördjupar oss i Pippi Långstrump. Lite metoder för de barnen. Och så emotional overexcitability, kort om vad det handlar om. Lite personer som skulle kunna motsvara det. Vi fördjupar oss i Lotta på Bråkmakargatan och Neville i Harry Potter. Lite metoder för dem. Då kör vi igång. Här startar vi. När jag kommer in i ett klassrum och står där, jag står ju här för er just idag, så dyker Tiger upp. Och ni får ju bestämma er själva för vilka de här figurerna kan motsvara i overexcitabilities. Men Tiger är ju en klockren psychomotoric, tänker jag. Han studsar och far och det är liksom in i rummet. Och om han har en sån där extra rolig dag så studsar han lite på bänkarna och far runt. I klassrummet glider Luna Lovegood in. Hon glider in lite, tyst och stilla. Alltid med öppna sinnen för olika människor och hur de känner och tycker och tänker. Hon har alltid idéer på gång. Minihopp. Tjoho! Och han, inte bara som Tiger, ägnar sig åt det psykomotoriska, utan han har mycket här uppe som pågår där han ständigt tittar på något också. Så fröken, tjoho, nu har han gjort något extra roligt idag, så det vill han gärna prata med mig om också. Och så sen så har vi Nalle-Maja. Hon kommer förmodligen att liksom sköta det mesta sådär, men hon har ett ganska många behov. Och vi ser om jag som lärare kan möta dem eller inte. Så har vi Skalman. Ständigt på gång i huvudet. Uppfinnare. Förmodligen långt smartare, eller förmodligen. Långt smartare än jag naturligtvis när jag står där som lärare. Han har ju redan tänkt ut massa saker som jag inte ens känner till och vet om. Jag kan ju inte mäta mig med honom. Finns inte en chans. Han har sin mat och solklocka. Och den vet ni hur den fungerar. Och han behöver ju faktiskt just den där mat- och sovklockan, den är ju smart att han har uppfunnit. Det måste vi, föräldrar och lärare, tänka lite på. Varför har han den? Så har vi ju Fia, ni vet, hon med stenen. Det är inte alla som har sett den. Alltså den här föreläsningen bygger jättemycket på att ni känner till några av de här figurerna. Men jag sätter ju in i några lite extra sen. Men Fia, hon håller på med sin sten. Och hon vill gärna känna på den där. Och hon är faktiskt väldigt aktiv, men har otroligt lugn i sin aktivitet. Och känslorna som hon har där med stenen och
och fingerfärdigheten med stenen. Det finns lite viktiga informationer till oss där. Sen har vi Madicken och hennes lilla syster Lisbeth. Och Madicken är ju liksom i skolan en väldigt sådär präktig person. Men det händer ju påhittiga saker då och då. Men i skolan väldigt präktigt. Kanin ständigt funderar på någonting. Och han vill gärna diskutera det med mig som lärare också. Nu har han räknat ut någon ny här morotsland och nya former på det. Och kanske vilket djup han ska ha morötterna på. Så det är kul att få diskutera med läraren. Ständigt någon tanke sådär som är på gång. Så har ni Ronja. Hon kommer in i klassrummet och tänker, vart tog min sko på vägen? Vad gör jag här? Jag vill andas frisk luft och se hur det går med lärungarna. Så har vi Emil. Och Emil, honom kan vi stoppa in i ganska många av de här overexcitability-tankarna, tänker jag. Ständigt full med idéer, vill prova saker och pussar mig på kinden. Och ni vet, så här, han har mycket idéer. Röda Sara är inte så många som känner till. Röda Sara är jätteintressant. Hon är nämligen ett sånt där barn som har fått bli vuxen direkt. Hon är i samma ålder som de andra, men hon är vuxen. Hon har inga föräldrar. Hon tar hand om allting själv och hon tar dessutom hand om 4-5 andra barn. Och det är hennes jobb varje dag. Och det, hon kommer in i klassrummet. Är jag bra så kommer hon att köpa läget. Är jag inte bra kommer hon inte att köpa läget, för hon har redan vuxenansvar. Ron, jätteintressant, lite så här doldis. Därför att han verkar ju alltid, vad skulle han kunna ha de här overexcitabilities? Jo, men jag tycker ju naturligtvis att han är visual, imaginational overexcitability. För att han håller ju alltid på och tänker sig in i de här spindlarna som ska komma och ta honom. Det är alltid de här skräckscenarierna för honom, men det är ju ändå att han verkligen föreställer sig dem. Så har vi Ann på Grönkulla, full med kapacitet, och det går alltid fel och håret blir grönfärgat för hon ska ändra hårfärg. Och det händer mycket, men jätteviktigt för henne att prestera. Ja, så har vi Matilda. Som föds in i familjen som är helt fel för henne. Det händer också. Ibland är vi föräldrar inte rätt för just det barnet som råkade födas hos oss. Och det är ju hemskt. Och vi kanske inte kommer på det förrän efter ett tag. Skulle kunna hända. Jag kan som lärare vara fel också. Matilda föds ju in i en familj som är helt ointresserad av böcker. Inte ens har en bok hemma. Och hon pyttelite lär sig läsa tidigt. Och går iväg till biblioteket och fixar böcker själv. Och läser och läser och läser. Hon älskar att läsa. Så när hon träffar mig så kan jag verkligen som lärare bidra med det. Kalle i Kalles klätterträ. Där sker det inte många knop. Han ligger i trädet. Han har fantastiskt, det sker jättemycket här. Och fantasier och det är jättemysigt. Men så där liksom så här som Ronny Rövardotter eller Emil är det ju inte, utan lugnt, mycket här. Här har vi Alfons. Och i klassrummet så finns ju Mulligan med också. För att han tar med sig sin låtsaskompis. Och det måste jag som fröken också kunna hantera. Och Mulligan och Alfons kommer till mig. Och risken är att de andra barnen tycker saker om det. Har med sig en låtsaskompis in i klassrummet. Det är inte så att alla barn kommer köpa det. Vad kommer man få ju att göra med Mulligan och Alfons? Slarvsylta. Så har vi Hermione. Vi går ju lite djupare in på henne sen. Så jag tar inte så mycket om henne. Lotta Bråkmakargatan ska vi också följa lite mer, jättespännande. Och Harry Potter har vi också. Han kan nog stämma in på lite allt möjligt här. Då går vi vidare. Ja, intellectual overexcitability. Det här är ju personen som vill processa jättemycket och vill få lära sig massor. Kommer till skolan 6-7 år gammal och ser fram emot att nu ska jag lära mig hur mycket som helst. Och den här personen använder sig gärna ofta, oavsett vad vi tycker om det. De flesta tycker det är jättebra naturligtvis. Det går fort. Det är många processer i hjärnan samtidigt. Och den här personen klarar att hantera det. Hur många av oss vuxna är insatta i hur snabbt en sån här hjärna kan processa flera saker? Det har vi inte så mycket forskning på. Sen så vill den här personen naturligtvis ibland få fördjupa sig i vissa ämnen. Och då kan personen snöa in ordentligt. Och det måste de få göra. Ibland vill de läsa mycket olika saker fort. För att kunna dra slutsatser.
Och det måste jag säga idag. Det hoppas jag att ni förstår. Men jag tar det lite då och då. Kanske måste påminna om det. Jag tycker inte att det finns en metod. Jag är eklektiker. Och det betyder att varenda gång jag träffar nya barn så är det en ny funktionsvariation. Naturligtvis finns det ju att jag kan mixa, att jag känner igen mönster. Men jag kan inte använda bara en metod. Det finns liksom inte en universal metod som jag kan ge er, för då skulle jag vara miljonär nu, tror jag. Men det finns ju en massa metoder vi kan använda på olika personer som gör att de kan utvecklas. Och de måste vi våga använda. Får inte låsa oss, tänker jag. Det är jag som säger det, det är min åsikt. Så att det här barnet måste ju få hitta mycket information i skolan. Det ska hända mycket och det ska komma mycket information. Det ska finnas tillgång till mycket information. Den här personen mår bra om den får diskutera sina tankar. Vara med och ha diskussionspartners. Så äldre diskussionspartners, yngre diskussionspartners spelar inte så stor roll med ålder. Det viktiga är att det är någon som faktiskt kan möta diskussionerna och vill möta diskussionerna. Och det behöver vi föräldrar och jag som pedagog hjälpa till med. Mm. Får de här inte använda sin hjärna så kommer de inte att må bra. Inte fullt ut. Om vi ska ta det här med bemötande strax, för det är viktigt idag. När jag berättar om de här, vi fördjupar oss i personerna, så tänker jag att det här bemötandet som vi har, och det, oavsett när vi möter varandra, så bemötandet, hur vi formulerar oss till varandra, påverkar jättemycket. Och så sen också metoder för hur kan vi få utveckla det här och stimulera oss själva. Så miljön för den här personen måste vara stimulerande. Jag anser det. Det är vårt jobb. Sen har vi inte... Ja, vi är kort till det. Okej, vi hade här figur med intellektuell talang. Jag ser det här som talanger. Det är talanger som måste få utvecklas. Och talanger ser ju olika ut. Flera av oss kan ha flera av de här talangerna. Och Hermione går vi djupare in på, så henne väntar jag lite med. Men jag anser att Skalman är en sån här variant. Intellektuell talang. Jag tycker att Emil Lönneberg också är det. Jag anser att Kanin ur Nalle Puh också förmodligen är det. Jag tänker att vi har Matilda också, som Roald Dahl har skrivit om. Det finns flera. Men jag tog några som jag trodde att ni skulle känna igen. Hermione. Hon kommer där till Hogwarts. Och hon får faktiskt hjälp av professor McGonagall. Den här professor McGonagall ser tidigt Hermiones förmågor. Och hennes förmågor ligger i att hon kan processa mycket information och faktiskt minnas det också. Och det går fort. Så hon ger Hermione tidsklockan. Gör hon i smyg. Och hon får löfta Hermione att inte avslöja för någon. Och tidsklockan går ju ut på att Hermione då kan ställa tillbaka tiden så att hon kan färdas till flera lektioner samtidigt och inte bara behöver befinna sig på en, utan hon kan läsa fler ämnen än alla de andra barnen. Och klarar det. Det är därför professorn ger henne det. Hon behöver få göra det här. Men hur gör vi det när vi inte har tidsklockor i dem? Det här är Hogwarts. Och det är J.K. Rowling som så här, ger henne en tidsklocka. Det vore ju smidigt om vi allihopa kunde ha det. Men så går det inte till för oss mugglare. Utan vi lever här och vi måste hantera det på något annat sätt. Alla personer som är som Hermione skulle kunna hantera mer utbildning. Det finns inget likvärdigt i att Hermione ska behöva sitta i årskurs 3 och läsa årskurs 3s material. Och lika långsamt som alla andra. Jag ser inga fördelar med det. Inte för någon. Att alla har rätt till skola och utbildning, ja. Att alla har rätt till ett minimum som alla ska få klara i årskurs 3, absolut, självklart. Vi ska ha en likvärdig skola, så. Men att man ska kunna få läsa på och läsa vidare precis som tidsklockan hjälper Hermione, det tycker jag att vi måste se till. Vi vuxna måste erbjuda det på något vis. Formuleringar som Hermione kan råka ut för, det är ju till exempel pluggis. Hon kan råka ut för att bli kallad för, men mallgroda. Måste du vara så intensiv? Vi andra hänger inte med. Hon kan råka ut för att de säger, hur hinner hon?
ni vet, alla de där kommentarerna. Det är faktiskt Harry Potter och Ron också som fäller dem, hennes närmaste kompisar. Det är inte sådana formuleringar som jag skulle vilja att man ger till varandra i skolan. Och inte att föräldrar eller jag som lärare råkar ge heller. Utan formuleringar som jag vill att en Hermione ska möta, det är ju, har du lärt dig något nytt i veckan? Och det ska inte vara med press, för det finns många Hermione som har prestationsångest och perfektionism. Och då får man ju vara lite försiktig, för annars kan man skapa något som inte är så bra. Men möter hon och får reda på att man tycker att det är viktigt att hon har fått veta någonting nytt i veckan, då blir hon ju stimulerad och vill känna att det är okej att få veta mer. Vad intressant är ju ett annat sätt att möta henne. Vad intressant. Kan du berätta mer för mig? Har du kollat upp den här informationen? Har du kollat om det finns 3, 4, 5 andra forskare som har andra åsikter i det här ämnet? Läs på en Big Bang får ni se. Det är en teori som serveras i skolan. Det är en teori som står i alla läromedlen. Det är inte en teori som finns. Så forskning. Och då kommer jag tillbaka upp till det som står lite högre upp där uppe med mentorer och stora tänkare. Se till att en sån här person får träffa stora tänkare och mentorer tidigt. Om vi har chansen. Vi har inte tidsklockan. Men vi skulle kunna se till att de får träffa lite andra tänkare tidigt. Metoder som förälder och pedagog. Jag tror att det är viktigt att tänka, jag har skrivit vuxenperspektivet. Att det tog så lång tid, tror jag, för Hermione att tänka att hon ska kunna läsa vuxenböcker om man hela tiden håller henne i årskurs 3 när hon är årskurs 3, årskurs 4 när hon är årskurs 4. För vi har ju till och med på biblioteken indelat i att du är i den här åldern, då ska du läsa de här böckerna. Jag tänker att där kan vi hjälpa henne med tidsklockan. Vi säger att du kan läsa alla böcker. Du kan läsa barnböckerna också, sagoböckerna. Men du kan gå och läsa vuxenböckerna också. Leta alla böcker. Leta alla författare. Tipsa om lite olika författare istället. Både vuxenlitteratur och barnlitteratur. Hermione, hon kan lika gärna snabbt dra igenom en sagobok. För en treåring. Därför att hon tycker att den fångar henne av någon anledning. Och så nästa sekund läser hon forskningslitteratur. Det är inga problem för henne. Ge henne hela spannet. Fler metoder, det är ju att hon naturligtvis också måste kunna få ha tillgång till internet numera. Så att hon kan läsa all forskning som finns i alla länder. För får vi bara läsa svensk forskning, då kommer vi att fastna lite där också. För vi är bara 9 miljoner personer i Sverige. Det blir lite litet ibland. Och då är det viktigt att kunna få gå ut och läsa brett flera olika, på helst flera olika språk. Det klarar hon också. Personligheten, tänk när jag ser hon idag. Så är det ju alla som är som Hermione. Bemötandet, att ge en sån här person respekt och att också ge uppmuntran och också tala om i klassrummet att vi säger inte sådär till Hermione. Vi straffar henne inte för att hon kan massor. Vi talar om, yay, bra. Det är lika bra som att vara Zlatan. Varför är det bättre att vara Zlatan och spela fotboll än Hermione och kunna massor? Det kan vi hjälpa till andra på. Där har vi tidsklockan igen. Vi kan inte hålla på med magi, men vi kan hålla på med något som är magiskt, alltså som hjälper till att utveckla. Lite kort fattat, men metoder vill jag ändå trycka lite på. Det blir att jag eventuellt tjatar om något nu, men jag ska försöka trycka på. Jag har skrivit upp dem bara för att jag skulle själv komma ihåg. Jag tänker att datorspel som på något vis tränar hjärnan i strategier. Det är ju allt, man kan jobba med programmering också. Men Minecraft och strategispel av olika slag är jättebra för den här typen av hjärna att få jogga med. Men ni måste leta upp, det finns massa olika. Jag menar inte göra reklam egentligen för bara något. Sen har ni brädspel som Mastermind, Kina Schack, också sånt som stimulerar hjärnan ordentligt. Jämföra kunskap från flera länder nämnde jag förut, viktigt. Tenta av. Jag tycker att de här personerna måste få tenta av mer. Jag vet inte varför vi inte skulle kunna få göra det. Och alltså när jag säger vi menar jag vi svenskar. Varför ska vi inte kunna få göra det? Jag vill väcka tanken. Distansutbildningar. Fler distansutbildningar. Mycket distansutbildningar. För den här personen kan alltså gå i årskurs 4 och samtidigt få delta i en distansutbildning. Varför inte?
Vad är problemet med att det skulle kunna finnas massa distansutbildningar för barn? Precis som det finns för oss vuxna. Inget. Vi har internet idag. Vi har Skype. Det går alldeles utmärkt att lösa. Vi har magin som vi behöver idag. Föreningsliv är jättebra. För föreningsliv kan hjälpa hemmaunga att hitta sina gelikar och hitta kompisar och vänner och oavsett ålder som håller på med något som fångar hemmaunga och som kan stimulera hemmaunga. Så att sätta in ett barn i föreningsliv tidigt och inte heller, borde inte heller vara så åldersbundet. Det är också en lätt grej att ändra på snabbt. Bryta ålders tabut eller vad man ska säga. Intressanta frågeställningar att grunda på. Att vi hjälper till med det vi är vuxna. Föräldrar eller lärare? Varför kan inte isbjörn äta pingviner, den där som Grey of the Day tar upp till exempel? Det är sådana där lite kluringar som är lite kul. Nu löser hon det säkert sådär, men kommer man på lite fler så kan man stimulera igång tankarna. Sen naturligtvis så tycker jag att det ska finnas litteratur i klassrummen för alla åldrar. Och det menar jag även på dagis. Jag förstår inte varför man tror att alla dagisbarn ska läsa samma böcker. De är inte likadana. En del har läser tjocka böcker redan om 3-4 år. Se till att det redan på dagis finns flera olika typer av böcker. Och även, alltså jag har råkat skriva ljudkassettböcker tror jag, är jättegammaldags. Men CD-böcker, böcker via nätet, så att de kan lyssna och läsa. Och tänk då också på att det finns ju barn som har Hermione's kapacitet men inte kan läsa de här tre. Men det betyder inte att de inte kan lyssna på viss vuxenlitteratur eller ungdomslitteratur redan när de är tre. För vissa njuter av det. Så att vi inte stoppar upp dem där. Mm. Teknik förstås. Jag tycker de här barnen ska ha tillgång till teknik. Men det är det här med teknik. För vissa familjer är det jätteklurigt. Vissa familjer vill inte ha för mycket teknik hemma. Vissa familjer vill heller inte att barnen fastnar i tekniken. Det får vi jobba med. Men att de ska ha tillgång till teknik via biblioteket eller via skolan, absolut. Så att de kan nå ut till andra länders kunskap. Mm. Här har vi imaginational overexcitability. Vi lämnar intellectual overexcitability. Kom ihåg att alla personer kan ha lite av allt eller något av det. Återigen, det är talanger. Man pratar om att det är overexcitabilities. Ja, visst. Om man kommer som tiger och boinkar in i klassrummet, visst är det lite over the top eller liksom lite över gränsen sådär. Hur ska jag hantera det som lärare? Det finns massa knep. De får man gärna boka mig för, men då får man boka mig. Men att det heter, man kan alltid diskutera med hur man döper saker. Men jag tänker talanger. Så nu smittar jag av mig kanske till någon här. Jag tänker att det är talanger. Jag tänker att Dabrowski tänkte talanger. Hur tar vi tillvara dem? Imaginational overexcitability. Det här är fantasins och visualiserandets intensitet. Och de blir ibland lite sådär, tycker jag, förminskade. Vi ska försöka visa vad jag menar. Personen hanterar berättelser och påhittade idéer dagligen. Kalles klätter till exempel. De skapar jättegärna bilder och effekter till allt. Så sitter jag som lärare och pratar om något så kan de verka som att de är helt borta i sin egen värld. Men de håller på att skapa något. Och ibland hör de det jag säger, ibland så är de så inne i det fantastiska de själva skapar. Så det jag säger är faktiskt totalt ointressant. Sopor i diket när man är ute och går. Det är, helt plötsligt så är det den här nästa uppfinningen. Så personen kastar sig ner och plockar med sig de där soporna. De ska hem. Spelar roll hur äckligt du som förälder tycker att det är. För de ska med hem och det ska bli något av det. Och så skapar de något av det. Och antingen är det en uppfinning och så berättar de om uppfinningen om man har tur. Har man ett barn som inte är lite mer introvert så berättar de ingenting. Då säger de ingenting. Men de skapar och det blir och här inne pågår det massor. Och det blir konst eller det blir uppfinningar. Så. Sanning eller påhitt? Jag fördjupar mig lite i det alldeles strax. När vi tar Alfons, för vi ska fördjupa oss i Alfons med Molgan. De här barnen de kan komma in och berätta så fantastiska historier. Tonåringarna berättar mindre fantastiska historier i svensk kultur. Men de berättar också historier. Och vissa av dem som tur var skriver ju. Men i klassrummet så är det från 7-8-åringarna som man får de fantastiska historierna. Det är allt ifrån hur den här personen har uppfunnit en dammsugare som dammsuger marsvinet. Ja, men det är jättefantastiska grejer. Och sanning eller påhitt, det kan vi ju alltid diskutera. Det kan ju vara en uppfinning som kan bli sann.
Men just då när personen kommer in i klassrummet så är det flera barn som kan tycka, och även jag som lärare kan tycka att jag kanske inte ska dra det så långt, för att barnen börjar liksom fundera över hur det gick för marsvinet, och någon kan börja gråta i värsta fall i den åldern för att marsvinet är inne i dammsugaren, och det mår de ju inte bra, för det vet några att de inte gör och så. Mycket historier. Sanning eller påhitt måste den här personen jobba lite med. Både med sig själv och visa vi andra. Jo, den här personen är också så här, eller den här talangen kan ha, inte alla, men en del av dem kan ha att de ser människor i olika färger. Att de upplever människor som olika färger. De kan uppleva siffror och bokstäver i olika färger. Så att ser de ert namn så kan ert namn vara en färg. Om jag står klädd framför en klass så kan jag ibland behöva fundera över hur jag klär mig. Eller jag måste fundera på hur jag klär mig. Då kan ni tänka så här, men herregud Anna, det är klart att du måste få klä dig precis som du vill. Nej, inte alltid. Om jag har barn som är väldigt, väldigt energiska, så kan det vara så att det är smart att jag inte klär mig med jättebrokiga kläder och jätte färgfullt. Ja? Jag hör jättedåligt. Jag ska bara få en mic till dig. Ja, okej. Okay. Alltså menar du att många av de här barnen kanske är synestetiska? Att de har synestesi? Ja. Och jag säger inte många, men jag säger några. Ja, för det är inte jättevanligt. Men det finns. Mm. Och flera av dem kan också bli såna där som ligger och tittar på ådror i taket i 15 minuter och hittar på olika fantasier runt figurer de ser i ådrorna i taket. Eller i molnen, i Kalles klätterträd. Ligger och tittar på molnen och hittar på massa grejer. De jag har tagit som exempel som jag tycker skulle kunna vara den här typen av personligheter, det är Anne på grön gulla som är skriven av Ellen Montgomery. Det är Kalles klätterträd. Kalle i Kalles klätterträd. Han finns som serie. Det var Olof Landström och Peter Cohen som gjorde den. Alfons Åberg tror jag de flesta av er känner till. Gunillas, Gunilla Bergströms. Jag tror att Christopher Robin också är en sån. A.A. Milnes son. Hans figurer och alla hans de här berättelserna, det har ju de samarbetat runt egentligen. Det är hans fantasilekar och så har pappa skrivit och säkert förnulat till det. Men Christopher Robin ligger bakom dem, sonen. Sen har vi Ron, som jag tycker är den här personen som snabbt går in i skräckscenarierna. Han kan behöva lite hjälp med det. Det är inte alltid att gå in i skräckscenarierna. Men han är förmodligen en imagination person. Laura är nog inte så vanligt, kanske inte så många svenskar som känner till, jag vet inte. Men hon heter Laura och nu är rollen i Förvandlingen, skriven av Margaret Mayhew. Och hon är en sån där person som till och med när hon sitter på bussen så kan hon känna hur hon åker som signaler i telegrafstolpar. Och hon kan uppleva att hon är inne i ett träd och känner trädets känslor. Så. Ja, Alfons då. Han har ju sin Molgan. Och den här Molgan följer honom ett tag överallt. Och Molgan kämpar sida vid sida med Alfons. Det är bara att ingen annan ser Molgan. Det är bara Alfons som ser honom. Pappan är snäll, ni vet, och låter honom ha sin extra tallrik och sådär. Men det är inte säkert att jämnåriga kommer att tycka likadant. Utan bemötandet av Alfons kan ju bli ett ifrågasättande. Och även vuxna på skolgården kan tycka att ah, men den där stackars killen, har han inga riktiga vänner? Och går hitta på sina låtsasvänner? Det kan bli ett stort problem i lärarkollegiet, pedagogkollegiet. Och blir ett stort problem i pedagogkollegiet, då kan det bli ett stort problem för barnet. Fast egentligen kanske inte alls behöver vara så stort problem. Jag tycker att man behöver tänka på formuleringar till Alfons. För han kan ju råka ut för att få höra att han inte är trovärdig, att det är konstigt, att han har en låtsasvän, att han är konstig. Jag skulle vilja att han fick höra lite oftare då, vad har du för idéer idag? Vad har Molgan hittat på? Precis som A.A. Milne gjorde med sin son. Så det blev Nalle Puh. Man skulle kunna tänka sig att man frågar om den här personen vill diktera ner sina lekar med Molgan. Via Siri eller något annat dikteringsprogram. Det går ju att göra nu. De kan sitta och prata och så får de en text som skrivs ut. Det kan bli något riktigt bra av det där. Det är också så att de här projekten inte alls behöver vara perfekta. Men den här personen kanske behöver få höra att det är bra att skapa projektet. Skapa de där konstverken eller
Därför att ofta så är det så att vi tycker, vi beundrar konst, vi beundrar musik, vi beundrar författare som skriver. Tänk Jules Verne, när han skrev En värld som seglar under havet, så hittade han på ubåten långt innan en uppfinnare hade fått den att fungera. Det är författare som ofta tänker efter, om ni tänker efter kan vi hitta många fler exempel, men nu tar jag bara det här exemplet idag, som tänker ut visionära idéer och så sen blir de verklighet. När jag var liten satt jag och tittade på Hedvig från A till Ö, och hon och hennes syster, de pratade med varandra via en bildtelefon, och vi skrattade, min syster och jag, för det där ville vi ha. Det är sånt skulle vi ha när vi blev stora, så vi kunde prata med varandra via en bildtelefon. Men det fanns ju inte, det kommer ju aldrig att finnas. Idag finns det, och ännu värre, ännu bättre. Så att det där, här har vi såna personer. Jag tror att vi behöver lära oss att lyfta dem bättre och lära dem att få känna mer styrka i sig själva, att wow, vad det här kan bli något coolt. Så att vi inte håller på och trycker ner dem som vuxna och som pedagoger och som föräldrar. Men lille vän, inte du. Prata inte om Olgan nu. Jo, prata om Olgan. Det är helt okej. Bara vi jobbar med lite mer vad är sanning och vad är inte sanning. För den här personen kan få lite problem med vad som är sanning och vad som är påhittat. Så kan vi hitta det och hjälpa dem att hitta det, så är det lugnt. Men tänk det som en talang. Jag tror att metoder för att möta en Alfons är att faktiskt få låta dem inspireras av att jobba med film, att jobba med ljud, att jobba med att också få titta på film, att få diskutera film med lärare och föräldrar eller kompisar, att själva få skapa film. Jag tror också att det är viktigt att de får jobba med, jag kommer till metoder alldeles strax, men med det här skapandet på olika sätt. För om vi bemöter dem så, wow, vad kan det bli om det här är du? Blir stor. Men utan den här pressen att det måste bli något. Det är okej att vara Kalle i Kalles klätterträd. Jag som lärare kommer behöva tvinga Kalle i Kalles klätterträd att prestera. Det kommer jag. Och det kan vi diskutera någon annan gång hur jag gör det. Men jag kommer behöva inspirera honom att prestera. Men det är helt okej att vara Kalle i Kalles klätterträd. Det måste man också få bli. Det finns människor som inte tycker att det viktigaste i världen att bli president. Metoder. Det här med att få använda sig av en vuxen snabbskrivare. Tänk vad skönt, för ni måste komma ihåg att de här barnen är inte alls säkert att de lär sig skriva tidigt. De kanske till och med hatar att skriva. Men de kanske ändå vill få fram sina berättelser. Men skriv åt dem då. Jag kan inte göra det som lärare igen, men som förälder kan man göra det. Och numera kan jag ju ha iPads i klassrummet. Och i iPadsen så kan jag ha de här dikteringsprogrammen. Ja men vips, så skriver ju dikteringsprogrammen åt barnet. Vill jag ändå lära dem skriva? Absolut. Det kommer jag göra. Det finns inte på världskartan för mig än att jag inte ska lära dem skriva. Men det här snabba, det här kreativa, det här häftiga som finns här inne, det kommer ju mycket fortare fram om de får prata in det. Använda sig av filmteknik och få lära sig hur man jobbar med det. Det tror jag, det är ju ganska stort idag med alla YouTubers. Och. Sen har vi det här med att skapa förstås på alla möjliga olika sätt. Lera, fingerfärdighet, fingerfärg, andra olika material som man kan bygga saker av. Allt ifrån slangbällor till att baka och sy och slöjda. Sen kan vi diskutera slangbällor, men sy och slöjda och baka, absolut. Jag tror också att det är bra för de här barnen att faktiskt få jobba med mentalisering. Alltså att jobba med mental... Så tänk er att de här skulle kunna bli proffs på att göra oss mentalt vältränade. För de har så starka bilder. Tänk er minnesträning. Minnesmästare som åker runt och lär sig siffror, sifferkombinationer och kort och sånt. Det är egentligen värdelöst vetande. Men om man använder den tekniken som de använder för att lära sig massa fakta, för att lära sig massa kunskap och för att sprida den, då har vi ett riktigt starkt verktyg. Och det behöver vi använda mer i skolan. Föräldrar kan också använda det. Och de här lär ju bli kungar och drottningar på det. Ja, kurser i drama, konst, musik, skrivande, slöjdande. Och det, att man erbjuder det. Återigen, kom ihåg att alla, oavsett vad man har för någon av de här talangerna, måste få vara Kalle i Kalles klätterträd också. Och skalman, mat och sovklockan. För om vi föräldrar och barnen börjar hetsa,
bli något av dig, du måste bli något av dig, du måste bli, och du ska prestera och du ska göra allt det här. Då kan vi få barn som bryter ihop. Det är inte det vi är ute efter, utan precis som Skalman. Mat och sovklart. Klockan. Ställ den. Det är viktigt med mat och sömn och hälsan. Andas. Men om man har problem åt andra hållet, att inte få igenom det här med mat och sovklockan, utan allting är så entusiastiskt, ja, och engagerande. Ja, och det är därför jag också står här för att prata om det här idag, så det är bra att du ställer frågan. En del av de här barnen är ju jätteintensiva och så fulla med idéer hela tiden, så att det är svårt att varva ner, och då finns det också tekniker. Och vi måste ju som lära oss de teknikerna också. Det finns ju tekniska hjälpmedel som sjukvården känner till, som bolltecken till exempel, som kan varva ner vid sömn. Det finns också det här med balansen mellan kallt och varmt. Vi kommer till sensual overexcitability om en stund. Men att det är viktigt att lära sig vad värme och kyla gör med kroppen också. Andningstekniker. Att lära sig att ställa in. Jo, många av de här kan gärna ha en mobil, eftersom mobilen ändå är inne just nu och de flesta har tillgång till en mobil, så kan man ha en mobil eller mobilliknande tingest som hjälper dem att ställa in vilka tider, precis som Skalman. Och då kan du som förälder eller som lärare också säga, tänk vad Skalman är klok. Det är ingen barn som ifrågasätter det. Alla vet ju att han är värsta smartot. Det är viktigt med sömn och mat. När ställer vi in det? Vilka tider ställer vi in det på? För det är bättre att möta det innan de går så högt upp så att de inte kan ta emot maten riktigt, för att de är lite för... Ja, de kan till och med vara arga då, för att de inte har fått mat på rätt tid. Så att hitta balansen, hitta rutinerna för de här barnen. Det betyder inte att de ska bli som små robotar, men mobilen kan bli som deras personliga sekreterare. Då behöver man inte alltid vara föräldern som tjatar och så heller, utan det kan man hjälpa. Jag hade bara ett tips på det. Om man har svårt att få dem att sitta still, så finns det sagor på Spotify som hjälper. För då sitter de och lyssnar och då vill de höra hela Ronja, och den är ganska lång och då hinner de äta. Så, det är vårt knep för att få i mat och stimulans. Och det är också, för vi har pratat jättemycket om lågaffektivt bemötande på de senaste åren. Och lågaffektivt bemötande är jätteviktigt. Det är jätteviktigt att jag är lugn i min själ om jag ska få barn att bli lugna. Men om jag är jättelugn, jag är så lugn. Och är så harmonisk. Och barnet är tiger. Och är här. Då kan det vara bättre att jag blir lite mer tiger. Och här. Ja. För att barnet kommer inte att bli lugn för att jag är lugn. Så är det inte. Utan då är det ett högaffektivt, alltså högaffektivt beteende, högaffektivt bemötande är ju inte automatiskt någonting negativt. Högaffektivt bemötande är ju inte att jag skriker och skränar och är arg. Högaffektivt bemötande kan vara att jag är glad, att jag har massa idéer och att jag pumpar in information i ungen samtidigt som barnet äter. Men det kan också vara att jag lär barnet, jag lär mina elever, att vi sitter 10-20 minuter helt knäpptysta när vi äter. De varenda dag går de in i klassrummet, och ni kommer ihåg de här 19, och det var bara 19, 20-30 är vanligast att vi har i klassrummet. Och har vi 30 barn i klassrummet av den här kalibern, och vänta tills jag kommer till Pippi Långström, Då förstår ni att alltså, det är inte lätt. Och är man då det här barnet som behöver få lugn och ro, vi kommer till det också alldeles strax. Om man har då någon som är på våglängd 110 hela tiden, och så är jag själv helt slut, alltså inte jag som lärare för jag blir inte slut, men det här barnet som blir slut av all den här energin, man måste ju få vila. Och då säger jag till Pippi Långström, vi ska ta det också alldeles om en stund, men jag säger till Pippi Långström, tänk på en sak. Vi är så olika och vi tycker ju så mycket om varandra här. Och vi är som en extra familj, vi är tillsammans så många timmar varje dag. 10-20 minuter, jag är alltid tydlig med vilket. 10, 15 eller 20. 10 minuter ska vi vara helt tysta nu när vi äter. För ingen ska fälla kommentarer om din mat. Och ingen får hålla på och vara för högaktiv då, högaffektiv. Och faktum är att Pippi Långstrump grejer det för sina kompisars skull. Så då lär de sig också lugn och ro. Men det där knepet att när ni är hemma, att ha stimulans samtidigt som man äter kan vara helt rätt för vissa barn. Men vissa barn, oavsett vem du är, så måste du lära dig att varva ner. Och att lära sig varva ner gör du inte genom att mamma och pappa alltid är så lugna, harmoniska och tystlåtna och fina. För vi är jättetystlåtna och fina för det mesta. Men de här barnen behöver ibland lite så här, riv och röj, och så, nu är vi tysta för att vi gör det för någon annans skull. Du
Du kanske inte gör det för din skull, men du gör det för någon annans skull. Kan man inte göra det för någon annans skull, då måste vi försöka intellektuellt pränta in i dem hur viktigt det är att de gör det för sin skull. Om de är mer, jag tänker mer på mig själv. Många barn har lättare att tänka på andra, men en del barn tänker bara på sig själva. Och då måste man ju lära dem att det är för deras skull. Så intellektuellt, diskutera det med dem. Mm. Här kommer vi till sensual overexcitability. Vi var ju nästan bra. Det är det här med sensorisk intensitet. Det är det här med att du sätter på dig fel klädesplagg och det vrider sig på fel ställen. Och du blir helt stressad i hela kroppen och huvudet av att det sitter fel. Och det kan vara skorna som är fel, det kan vara tvättrådslappen som kliar. Det kan vara när du stoppar in viss mat i munnen. Hur konsistensen är i munnen, du kan få fullständigt panik. Och vissa barn och vuxna med sensual overexcitability, de stoppar in vissa maträtter i munnen och då är det nästan så att de kan kräkas. Och om du då som pedagog försöker vara den här typen som säger du ska äta och du ska äta allt, då kommer du få ett problem med det här barnet. För det här barnet kommer att må så dåligt av dig. Så absolut inte, säger jag. Sen har jag träffat på föräldrar som säger så här, men jag vill att mitt barn lär sig äta allt. Ja, men gör det lugnt och stilla och hemma. I skolan så tänker jag att vi inte ska ägna oss åt det, utan i skolan kan man ju till exempel beställa specialkost, för där är det viktigt att barnet får i sig näring. Man kan som förälder skicka med, att vi pedagoger är positiva till att föräldrarna skickar med, inte godis. Alltså jag menar inte sötsaker. Jag har sett vad som händer med barn när vi ger dem för mycket sötsaker, vilket vi gör idag. Alldeles för mycket socker som vi gör. De är helt spidade. Många av barnen får liksom ta ner efter helgen. Och med ta ner menar jag inte, jag menar, när jag pratar om ta ner, då menar jag inte ta ner. Jag menar så här, hur ska jag få er att landa? Det gör jag genom lektioner. Jag använder lektionerna som knep för att få barnen att landa när de kommer på måndag. För på måndagen är de där uppe på grund av allt socker. Jag säger inte att alla barn har så mycket socker när de kommer på måndag, men många av dem har det. Så då måste jag liksom jobba med lektionerna för att få dem att landa lite. Men så ska ta frågan, så ska vi ta sensual overexcitability här alldeles strax. När jag var liten så var jag extremt kräsen. Mina föräldrar försökte tvinga i mig mat och det gick inte. Och jag fick specialmat av det hela min grundskoletid. Alltså, de andra barnen fick backa och fick jag varm mat istället. Men sen när jag var typ 14-15 och blev vegetarian, då började jag liksom långsamt men säkert äta allt igen. Så att det kan ju liksom ta tid, men det löser sig, men om man inte pressar det, eller vad jag lärde mig. Det är jätteviktigt. Här vill jag att alla föräldrar är otroligt lågaffektiva vad gäller mat. Stressade föräldrar i matsituationer, det är det värsta för ett barn. Och pedagoger som tvingar, eller pedagoger som blir stressade i matsituationer också, det är tvärförbjudet. För föräldrarna har ändå en nära relation med barnet. Vi pedagoger har också det. Alltså det är alltid min ambition att ha en nära relation med barnen, att de ska känna sig trygga med mig. Men det betyder inte att jag har den nära kontakten som de har med sin mamma och pappa. Och det betyder att jag alltid måste vara lite mer artigt hörsam för alla individer än vad förälder måste vara. Men som förälder och pedagog måste jag alltid vara jättelåg affektiv i matsituationerna. Inte hålla på att tvinga i onödan. Så precis som en i publiken sa här alldeles nyss, jätteviktigt att få prova. Alltså man kan få prova maträtterna för sig. Man måste inte blanda allt i grytor. Grytor är hemskt för vissa. För andra så är det att man ska blanda det i gryta, för då får man i sig mer näringsämnen. För man klarar inte morot som är rå, men man klarar morot som är inkokt och smått riven i en gratäng eller i en gryta. Så var lite öppna för lite matlagning där. Och de kan gärna vara med och laga mat också, så blir de mer intresserade och aktiva i sitt ätande. Men inget tvång och ingen panik från mamma och pappor. Och skulle ni ha råkat ha panik någon gång, för det är inte så konstigt att ni får, så inga skuldkänslor. För det är ingen idé, det blir inte mått barnet bättre av. Utan bara nya tag, gör det bättre imorgon. Ann på Grönkulla brukar alltid säga att det är alltid en ny dag imorgon. Alltid en ny dag imorgon, det går alltid att göra bättre imorgon då. Och det ligger mycket i det. Jag tog fel material, stickiga koftor, vidrigt. Men jag har inte tagit, det här gäller ju alla fem sinnena. Det gäller lukt, det gäller syn, det gäller hörsel, det gäller känsel. Och vad hoppade jag över nu, smak. Och de här fem sinnena, har du de här talangerna, du kan ha talangen på något. Du kan till exempel ha jätteutvecklad lukt, doft, näsa.
Åker du förbi Slussen då, regelbundet varje dag, då mår du fruktansvärt dåligt. Slussen luktar vidrigt när man åker tunnelbanan. Och då kan man ju faktiskt tänka till runt det. Varför inte ha någonting gott att lukta på just då? Ta upp en lukttvål eller något som barnet gillar. För varför sitter du och plågar sig? Liksom få hela den här känslan av frustration som ett barn som åker förbi Slussen får, vuxna också. Så tänk ut lösningar. Inte tidsklockan, för vi har inte magi i mugglarvärlden, utan de enkla lösningarna som faktiskt finns. Klipp bort tvättrådslapparna. Sy dit något mjukt. Har du inte tid så be någon annan sy dit, om det går. Men näsan. Vi kommer lite mer till näsan en stund. Smaklökarna har tagit höga ljud. Eller fel ljud. Ibland är det inte om det är högt eller lågt som spelar roll, utan det kan vara fel ljud. Fel tempo eller ja. Massa varianter på det. Synen. Det finns människor som reagerar på att en ljusstake. Nu skrattade jag, menar inte det som någon sorts överlägset skratt, för jag har full respekt för det här. Men alltså, att det är jobbigt med ljusstake, för att det känns som att det ska sticka i ögonen eller vindrutetorkaren som går. Oh, vad jobbigt det blir för synen. Där får man ju träna. Måste man ju klara av att träna, för du ska ju köra bil sen. Så att såklart måste du lära dig hantera vindrutetorkaren. Var kan du fästa ögonen, hur kan du hantera det? Och det är ju jättebra för att göra med en förälder, som att ska sitta och göra med alltså bilskolläraren sen. Det funkar inte. Flickan i serien Den vita scenen, Fia, är ju absolut en sån här person, taktil. Och sen har vi ju, tror jag, Bosse i Mio min Mio. Hela Mio min Mio handlar om smaker och dofter och så. Vi ska gå lite närmare in på honom alldeles strax. Sen har vi Luna Lovegood. Ständigt faktiskt den som är mest uppmärksam på hur Harry Potter mår. Hon är väldigt förnulig med hur saker och ting händer och sker. Hon är faktiskt, hon hör nog till flera av de här, men vi har Aang i The Last Airbender. Jag vet inte om ni känner till den, men den passar nog flera barn. Han, det är alla fyra elementen, jord, vind, vatten, eld. Och han har nog absolut de här egenskaperna. Ja. Nu tar vi Bosse. Bosse, hans kommer ju där, ni vet, till pappan, konungen. Och det är jättemycket. Det är smak, det är lukt, det är ljud, det är allt i den här boken. Hela tiden. Och han ska försöka ta Rida Kato och Stenhjärtat och byta och vända på det här. Att formulera positiva tankar och känslor runt sensual overexcitability är viktigt. Att inte få dem att känna det som att de är så himla konstiga. Det är ju jättetalanger de har med sina fem sinnen. Och så nu ska jag säga någonting. Jag är otroligt västerländskt vetenskapsdyrkande. Jag är född som och uppfostrad som. Men ni måste ha klart för att de här, de kan ibland tycka att de upplever ett sjätte sinne. Och jag måste ju inte som vetenskapsdyrkande lärare säga till dem att de har fel. Och det måste jag inte som förälder heller. Även om jag tycker att det är lite konstigt. Men de kan faktiskt uppleva ibland lite andra känslor och upplevelser som de pratar med mig om. Ja, han hade stod med min säng igår kväll. Jaha, gjorde det. Men ibland är det påhitt, ibland så är det att de upplever det så. De är lite extra intuitiva. Om det är rätt eller fel, det finns inte vetenskapligt bevis för, vare sig hit eller dit. Så jag behöver inte, jag kan bara lyssna. Jag går vidare lite snabbt nu, för vi har ont om tid. Psychomotor overexcitability, psykomotorisk intensitet. Att kroppen vill göra mycket och röra sig. Och fingerfärdighet, den kan vara välutvecklad. Men det kan vara grovmotoriken som är välutvecklad. Det är lite olika kombinationer där, en del av dem har allt. De tänker gärna i aktivitet och ansträngning. Och hur löser man det? Ja, just det. Hi. Jag har pratat lite. Här har vi ju minihopp och Sora av Lisa Tetzner också, röda Sora. Pippi Långstrump, hon hoppar in. Hon hoppar ständigt. Ni har säkert sett avsnittet där hon ska besöka Tommy och Annikas skola. Och det går inte att ha henne i skolan, tycker hon själv. Där trivs hon inte. Det går absolut jättebra att ha Pippi Långstrump i skolan. Det funkar utmärkt. Men man måste möta henne med aktivitet. Och det går att träna. Det går att ha studsmatta inne i klassrummet. Det går att ha det i grupprummet. Det stör ju då vissa andra känsliga barn.
Men man gör ju det samtidigt. Man låter ju inte bli blond som står på hoppmattan, studsmattan när andra ska försöka koncentrera sig. Utan man ser till att alla får göra det där. Det är ingen som mår dåligt av att röra på kroppen. Det är ingen som mår dåligt av att få ägna sig åt de andra sakerna jag har pratat om idag heller. Alla mår faktiskt bra av att få känna in dem. Pippi Långstrump, hon är den där typen som lärarna kan ringa hem om, för att det är lite jobbigt att hon pratar oavbrutet och hon är energisk och hon är överallt och hennes flätor, de kittlar grannen när de ska läsa högt tillsammans och sådär. Så att där kan det bli mycket samtal i värsta fall hem. Och då gäller det ju som förälder att komma ihåg att det här är ens diamant, ens juvel. Så rätt metoder till den här personen så kan man få mycket effekt här och i kroppen. Men den behöver få använda sin kropp. Vi behöver tänka till över det. Då har jag skrivit att Rubiks kub, sticka, virka, baka, suveränt för dem. Avkoppling man har rör på sig. Koncentration man har rör på sig. Går alldeles utmärkt att ha ett klassrum, tyst och stilla. Stör ingen. Jonglera, studsmatta, gymnastik, skateboard, cykeltricks, skidtrickande parkour. Det är sånt som ni föräldrar kan erbjuda, men vi kan delvis erbjuda det i skolan också. Jag har skrivit upp massa andra pausövningar. De här, jätteviktigt att de stretchar. För att motverka spänningar i deras kroppar. För deras kroppar är så extremt igång hela tiden. Så ofta när du tar i dem så är de som fjädrar. Hela kroppen är som en fjäder. Så de behöver lära sig stretcha. Fast de är mjuka och inte upplever att de har problem, så behöver vi lära dem tekniken för stretchning. Och då menar jag inte, nu ska jag vara lite elak, inte fotbollstränarnas stretchning, utan jag menar riktig stretchning. Så fundera lite över vad som är riktig stretchning. Det kan du göra på egen hand. Ta reda på det. Korslaterala rörelser. Att inte bara sparka en boll, utan att vara tvungen att göra de här varianterna för att tvinga sin hjärna att korsa i synapser och skapa liksom överkorsande linjen. Det kan ge jättemycket, det kan ni också läsa på. Det finns lite studier om det. Långsamma muskelövningar. För de här barnen, att vara tvungen att helt plötsligt röra sig lika långsamt som fröken, och helst långsammare. Tvinga dem att göra sånt innan de ska sova. Och de måste göra vänster sida. Och de måste göra höger sida. Och det viktiga här är balansen. Och det är koncentrationen och det att kunna göra det långsamt. Ni kan göra vilka övningar ni vill. De kan stärka vilka muskler ni vill. De får gärna korsa mittlinjen på kroppen också. Men när du gör dem så är det viktigt att du gör dem långsamt. Att du tvingar dig själv att hålla kvar dem. Testa, gör det med barnen. Bra sätt att varva ner. Så, här har vi en fråga. Vi har inte så mycket tid för så många frågor. Vi får hoppas att vi... Hej. Hej. Jag tänkte bara, i stort sett alla de där punkterna där går ju i stort sett emot motpol till hur en klass på 30 fungerar. Det är ju nästan en omöjlighet för en lärare att arrangera det här, och där uppstår ju konflikter i min erfarenhet. Studsmatta i rummet är ju en god idé, men det är också kanske lite knepigt att ordna. Nej, jag har gjort det. Så alla de här idéerna jag föreslår här idag har jag gjort. Och jag har inte gjort dem i fullt kaos, och jag har inte gjort dem med olika barn i olika takt. För det är vidrigt. För de barnen som vill ha det lugnt så kan man inte liksom köra studsmattan mitt i resten av lektionen. Det blev inne ett tag på 90-talet. Då skulle lärarna liksom köra allt. Och det är fortfarande vissa föräldrar som efterfrågar det också. Oh, men kan det inte vara lite mer inspirerande, olika rum och olika saker? Det går inte när vi har 30 barn. Därför att då kommer vi att få slagsmål och konflikter och massa olika grejer. Utan vi måste strukturera det. Men hur jag strukturerar det och de teknikerna, hur jag använder alla de här grejerna, det kan man gärna anlita mig för att få reda på. Men det är fint, det går. Men man kan inte göra allt samtidigt. Utan man får balansera upp det, möta olika individer vid olika tillfällen. Jag kommer ju att behöva ta in nästa personer ska börja rigga snart. Ja, det är för så balans, personlighet, individen. Det är väl mycket som vi ska summera det här lite grann kanske. Men Anna, stort tack, jättespännande. Thank you.